varmt välkomna till en ny video. I dagens video är en wrap-up på böcker jag har läst i januari. Jag tycker att det blev en helt okej läsmånad. Jag trodde att jag hade läst ganska lite, men nu när jag har kollat hur jag har läst i januari så är jag väldigt nöjd. Och i dagens video ska jag gå igenom de böckerna mer i dagens wrap-up. Så nu kör vi. Som sagt, jag läste helt okej. Jag läste 2 fysiska böcker, varav en av dem är tillbakalämnad på biblioteket. Så jag kommer lägga in en bild på boken här. Men boken jag läste som är tillbaka på biblioteket är januaris månad för min och Fröken Rödlöks bokcirkel, som var breven från er. Jag tycker att det var en helt okej bok. Det är en feel good som handlar om 3 kvinnor som känner en gemensam som har gått bort. Och den här gemensamma vännen gör så att de här 3 personerna träffas. Och de har olika utmaningar som de ska liksom göra. Och sen så ska de träffas på ett café och diskutera hur det går. Och så får man följa deras utveckling. Det handlar om Amanda, Clara och Jenny, tror jag hon hette. Jag tycker att boken var helt okej, som sagt. Jag gav den en 3. Jag tycker att jag listade ut hur det skulle gå. Men jag måste dock säga att Amanda i boken är precis som mig. Eller inte precis, men väldigt, väldigt lik mig. Så det var kul att läsa om en karaktär som var så pass lik mig själv, som också heter Amanda. Så sagt, jag ger den 3. Sen så i början av januari så läste jag den här Introvert, den tysta revolutionen. Och när vi ändå pratar om böcker som är väldigt lik mig, så ja, den här boken läste jag som sagt i 1 januari till någon gång. Och det var som att läsa om mig själv. Det handlar om vad skillnaden är mellan introverta och extroverta. Det handlar om Linus själv som är introvert. Så han berättar lite grann om sig själv. Och så berättar han om olika situationer då han och hans fru, eller om det är hans sambo, hur de är som olika personer i olika situationer. Då han lever med är extrovert och väldigt utåtriktad, som man tydligen ska vara i denna årtiondet. Och han är introvert och är väldigt, ja, så det är jättekul för att det är väldigt mycket igenkänning hos mig. Så jag gav den här en 5. Helt klart de bästa böckerna i år. Jag gjorde även en recension på boken, så jag lägger den i beskrivningen. Sen, det var de 2 fysiska böckerna jag läste i januari. Sen har jag lyssnat på 2 ljudböcker, varav en är Kvinnan i skogen, eller Flickan i skogen heter den, av Sam Lloyd. Det handlar om en flicka som när hon fyller 13 blir kidnappad. Och då får man följa med henne hur
hon försöker ta sig överleva där hon är. Samt att man får följa lite av polisens letande efter henne. Men det är väldigt mycket hur det är för offret. Så gillar man det så är den väldigt bra bok. Jag gav den en 5. Jag tror till och med det var en av de bästa ljudböckerna jag har lyssnat på år. Jag tyckte boken var riktigt bra, spännande. Ja, jättebra. Det handlar om då flickan Elisa som blir kidnappad. Hon och hennes mamma, hon tävlar i schack. Och hon ska tävla i schack, men så ska hon gå till bilen. Och när hon är vid bilen så blir hon kidnappad av en skottbil med en man. Så när hennes mamma upptäcker då att hon är inte där, så blir polisen inkopplad. Och ja, polisen börjar leta lite grann. Samtidigt som man får följa med Elisa då, som kommer till en bunker, kan man säga, där i skogen. Där hon försöker överleva. En dag så kommer en pojke dit och hon tror att han är hennes räddning. Han ska hjälpa henne att ringa polisen och så att hon blir räddad. Det blir inte riktigt så. Boken kommer med en twist som är riktigt bra. Den är dock väldigt mörk, boken, så att gillar man mörka deckare så är det en bra bok och inte så mycket polisarbete i den. Sista boken jag lyssnade på i januari var Lockdown av Peter May. Jag har som sagt sett hans böcker till och från. Men jag har känt eller trott att hans böcker är ingenting för mig. Så. Men just Lockdown vill jag lyssna på just för att det handlar om ett virus. Och London är ett exempel för det här viruset. Så London är i pandemi. Utegångsförbud från någon tid på dygnet till på natten på morgonen. Jag kände när jag lyssnade på den så var det väldigt mycket likheter från hur det är just nu. Men samtidigt som du har den här lockdownen och pandemin i boken så får du följa med en polis som ska utreda sitt sista fall då han slutar som polis inom 24 timmar. Och på de här 24 timmarna ska han lösa ett fall med ett par ben som är hittat i en väska. Och McNeil, som polisen heter, ska då lösa det här fallet innan han går av sitt pass och slutar som polis. Och det blir en kamp mot klockan och en katt och råttlek mellan mördare och polis. Det blir inte bättre heller att polisen inser att mördaren är efter honom. Så riktigt bra bok. Och lite annorlunda skrivet men riktigt bra. Jag gav den en 4. Och jag måste säga en sak. Jag gillar den smått humorn som finns med i boken. Det är inte jättemycket humor med i boken, men de stunderna där humorn finns är jättebra och jätteroligt. Fick mig att skratta lite grann också, så att toppen bra bok. Till och med så att jag har fått upp ögonen för Peter May nu, så jag kanske ska läsa ner honom. Och innan jag avslutar så vill jag bara visa upp en sak. Jag vet att det är en wrap-up, men jag måste verkligen bara visa en sak. Idag kom den här boken i min brevlåda och så himla snygg.
har sett den här mycket på boken så tänkt att den kanske kommer till Storytel så att jag kan lyssna på den eller läsa den som e-bok. Men den kommer inte. Så jag bestämde mig för att köpa den. Och idag kom den. Så snygg. Så glad att jag äntligen har den i min bokhylla. Så det var vad böcker jag läste i januari. Har ni läst någon av dessa böcker? Har ni läst något av Peter May? Lämna en kommentar. Lämna en like. Och så glöm inte heller att prenumerera på min kanal. För det skulle göra mig så himla glad och jag skulle verkligen uppskatta det. Så ses vi snart i en ny video. Så ha det så bra. Hej då!